Det var en kamp framförallt mellan de tre stora, Ted Cruz, Donald Trump och Marco Rubio. Och framförallt så var kvällens och nattens vinnare enligt många Marco Rubio. Och vi ska ta och titta på hur det såg ut när han fick in några bra stötar på Donald Trump. So that's the only part of the plan? Just the lines, the interstate competition? The nice part about the plan, you have many different plans. You'll have competition. You'll have so many different plans. But now he's repeating himself. No, I'm not repeating. No. I don't repeat myself. I don't repeat myself. You don't repeat yourself. Here's the guy who repeats himself. Talking about repeating, I watched him repeat himself 5 times 4 weeks ago. And I saw you repeat yourself 5 times 5 seconds ago. I watched him. I watched him melt down on the stage like I've never seen anybody. I thought he came out of a swimming pool. I said, well, let's talk about your plan. I see him repeat himself every night. It says 5 things. Everyone's dumb. He's going to make America great again. We're going to win, win, win. He's winning in the polls. It's all true. And the lines around the state. We will have time to respond if you would just let Mr. Trump respond to what you just posed to him. Yeah, he's going to give us his plan now, right? If you could talk a little bit more about your plan. I know you talked about the interstate. No, we're going to have many different plans because there's going to be competition. Shut it again. There's going to be competition. There is going to be competition among all of the states and the insurance companies. They're going to have many, many different plans. Is there anything else you would like to add to that? No, there's nothing to add. What's to add? Eleanor, om man tittar just retoriskt, hur var det här? Jag har ju förmånen att få titta på den retoriska vinnaren i natt, och det var helt klart Marco Rubio. Den här comebacken som han gör, att han har liksom sparat den här oförrätten som han fick mot sig, att han då kritiserades för att upprepa sig, sen slänger han den tillbaka till Trump, och sen så kommer Trump tillbaka och då säger han, ja men jag hörde dig upprepa det 5 gånger 5 sekunder sen, och sen så syns han är så vansinnigt lättad och glad och nöjd, så han spricker upp i ett leende som jag inte har sett tidigare i den här debatten, och äntligen får Marco Rubio, den erkända debattkämpen, briljera på scenen, och det gör han verkligen. Så att om man bortser från politiken, om man bortser från vad de står för, så hejar jag på Marco Rubio just nu. Mats Larsson som finns med oss ifrån Houston i USA, hur skulle du vilja kort då summera den här debatten? Att vi slutligen fick attackerna mot Donald Trump, som nog många republikaner som inte vill se Trump som den nominerade idag önskar hade kommit långt tidigare. Vi fick höra saker som Rubio var på honom, exempelvis anklagade Trump för att ha använt illegal arbetskraft vid bygget av Trump Tower i New York. Det är såklart ett jobbigt ämne för Donald Trump eftersom han själv är så hård i just frågan om illegal invandring. Rubio var på honom att han har ärvt stora pengar från sin pappa som också var väldigt rik, så att han, som han uttryckte det, om han inte hade fått 200 miljoner dollar i arv så hade du sålt klockor på Manhattan. Så att attacker på flera olika fronter, effektivt när de slutligen kom, men de kommer antagligen lite för sent för att kunna stoppa Donald Trump. Ja, för på tisdag så är ju Super Tuesday, och då ett mycket stort antal delstater ska rösta. Mats Larsson, du följer ju såklart det här på plats. Tack så mycket då där tillsammans med våra utsända Mats Larsson och Axel Öberg, alltså på plats i Houston i USA. Och Eleanor Falkman, tusen tack också för att du var med. Tack så mycket. Spännande. Vi följer såklart att bevaka allting som händer kring amerikansk politik just nu.